Hej där hemma och välkomna ska ni vara till Valhalla IP. Svenska Cupen är igång igen på allvar. Den tredje omgången inleddes idag och i IFK Göteborgs grupp, grupp 2, så spelades det två matcher. Hudiksvall, GIF Sundsvall slutade 0-2 och här på Valhalla IP så var det IFK Göteborg mot IFK Värnamo. Matchen slutade 2-0, vi tittar på höjdpunkterna. Och det var IFK Göteborg i första halvlek som svarade för de två farligaste chanserna. Det var båda gångerna med fasta situationer. Smedberg, Dalense och Augustinsson. Mycket mer än så var det inte. Men i andra halvlek, där radades chansen upp. Lasse Wibe provade på. Skott utifrån från Martin Smedberg. Och det stod 0-0 länge. Och ett tag så trodde man att det skulle bli så. Men här plötsligt så dyker från ingenstans Värnamo upp en jättefarlig chans. Och Kosica är på väg att göra 0-1. Strax efteråt, Tobias Englund provar på ett skott som går ut till en hörna. Och återigen en farlig chans för Värnamo. Och då undrar man ett tag hur det här skulle sluta. Men då kommer IFK tillbaka på allvar. Och så till slut blir det 1-0 genom Kjetil Wähler i den 61:a matchminuten. Så får alltså IFK Göteborg utdelning. Sen var det bara IFK Göteborg för hela slanten. Här prövar Martin Smedberg på ett skott och Sam Larsson då, som var matchens bästa spelare i andra halvlek, provar också på skottlyckan. Här ser vi hur hans och Augustinssons samarbete nästan ger 2-0. Smedberg till slut över. Men det skulle bli 2-0. Lasse Wibe slår en boll ut med mållinjen fram till Robin Söder som petar in segermålet 2-0. Här ser vi reprisen igen, hur Robin Söder alltså enkelt får stå och trycka in 2-0. Lasse Wibe får matchens sista chans, men det slutar alltså 2-0 till hemmalaget. Det gör ju då att GIF Sundsvall och IFK Göteborg har varsin seger och står på 3 poäng och 2-0 i målskillnad i den här gruppen. De här lagen möts i den sista omgången i det här gruppspelet om 2 veckor här på Valhalla, och vi på IFK Göteborg live sänder den matchen. Matchen börjar 12 och sändningen börjar cirka 10 i 12. Och ni kan redan nu gå in på ifkgoteborg.solitango.com och beställa den matchen. Närmast är ju då givetvis för IFK Göteborg att åka upp till Hudiksvall i den andra omgången om en vecka, medan GIF Sundsvall tar emot just Värnamo på hemmaplan. Men vi summerar. IFK Göteborg börjar med att vinna hemma mot IFK Värnamo i den här gruppen i Svenska Cupen. Ni som har tittat på oss idag i IFK Göteborg Live tackar vi så mycket, och vi önskar er välkomna åter om 2 veckor då vi sänder alltså IFK Göteborg mot GIF Sundsvall. Tack så mycket.